Och god dag, kära tittare. Välkommen till Lögens webb-tv, avsnitt 9393. Idag så har vi knallblå himmel. Ja, är det inte knallblå himmel här i Sverige eller? Det känns jo, så. Jag tror det. Ja. Jag tycker vi har haft det länge här. 28 grader, 31 igår. Ja, det är underbart. Helt underbart. Vi börjar med första avdelningen med tipset och Rutgers spaning. Och jag tänkte vi kan börja med tipset tycker jag. Och imorgon på Kalmar så i lopp 4 kommer du ut med en stor Place Royale. Han är rätt stor va? Ja, välbyggd också. Det är nog den hästen som har mest muskler om man mäter storlek och vikt och BMI och allt det här. För det är en makalöst deffad. Han ser ut som en sån här. Du var inne på det på växeln, Belgian Blue. Ja, det är bara muskler som krallar sig där under huden på honom. Så att, han är rätt duktig på att lägga väg från start också naturligtvis. Det blir ju explosivt. Ja. Okej, okay, vad tror du imorgon då? Han gick ett bra jobb här nu. Det var länge sedan han gick ett bra lopp. Mm. Så jag har gaddat han lite extra inför det här comebacken nu om man säger så. Mm. Så det känns som att han är redo nu att gå ut och göra en bra... Jag letar ett 1600 meters lopp åt honom. Mm. För att han är... I och med att han är så musklad så är det ju sådana muskler som lätt drar på sig mjölksyra. Ja. Så att det är ju... 1600 är en klar fördel för honom. Så att jag tycker att han... Han är minst på en 8 på formstegen. Mm. Och jag vill varna för honom imorgon att han kommer gå ut och göra ett bra lopp. Ja, vad kul. Okej, okay. Och sen tar vi i loppet därefter Tidore de Gato. Du, jag var inne på X-Lab och kollade. Mm. Han var sjätte snabbast i häst på hela lördagen. Vad var det? Ja, och det gick riktigt undan till slut också. Det gick fort av mål ju. Mm. Tyler körde och han sa precis som du att hon gick ett topplopp men det var ju trafik överallt. Ja. Så att hon kom ju inte, hon stod ju, hade innerspår på tillägg den gången och det löste sig inte. Så att vi anmälde ut henne igen då till det här loppet. Det här är ett försök till en storseriesfinal, 150 första prisen. Ja, ja. Så att det kan vara en vettig väg att gå för henne. Det ser ut som att hon är i full form och motståndet är väl också... De har också ut med vinstchans tycker jag som är vettig. Ja, och en siffra då? 9. Ursäkta, du kommer... Det blir en del nysningar i det här programmet, det är nu någon allergi. Hennes jag är 9. Okej. Okay. Nej, till dåligt Degato, 9. Ja, förlåt. Jag var en häst framför där. Nu kommer hennes joj ut. Ja. I lopp 8. Just det, där är han. Han var ju ute på Solvalla senast. Mötte ju bra gäng då naturligtvis. Men jag tyckte ändå att han måste ha varit lite nedsatt av resan. Han krigade på. Han var väldigt trött efteråt. Han höll farten och så, men han... gjorde inte det där loppet som, han har ju varit så duktig innan. Han har alltid gett mig känslan av att det finns mera i den här hästen. Så imorgon är det en kortare resa. Vi har ungefär 3,5 timmar till Kalmar. Ja. Medan vi har 7 till Solvalla. Ja. Så att möter då proffs som är en bra häst när han funkar. Det är en häst som Robert Berg har, Svanstedt äger och haft lite aktionsproblem och har blandat och gett, men när han är bra då är han... Ja, riktigt bra, ja. Ja, vi har fått stryk av han förut. Ja. Nu har vi 3 och han 4 i volten och så får vi ta det därifrån. Så att jag tycker att som vinstchans så är han aktuell. Hennes Joy, han kan mer än man visar senast. Och han är under utveckling hela tiden. Han går framåt tycker jag. Okej. Okay. Sen åker Bernardo Grasso till Tingsryd. Ja, vi har 2 stycken som ska ut på straffrunda till Tingsryd. Det är sån här breddlopp. Ja. De måste plussa på sina poäng, ja. Poäng. My First Lady. Ja, hon är ju lite ett mysterium. Hon...
Varför hittar inte jag någon startlista? Lopp 7. Den 8:e i 9:e, det är söndag. Det är på söndag. Därför kan du då hitta vanlig. Där är hon ju. My First Lady känns ju fin när jag värmer upp henne. Hon hoppar i första sväng varje gång. Före och efter loppet så bara travar hon som en klocka. Normalt sett när hästarna har problem med sina ben och leder så brukar ju man ganska lätt som kusk kunna fatta var problemet sitter. Hästarna springer snett i svängarna eller de drar ett bakben, de hänger på en töm och travar orent då, antingen på raken eller på svängarna beroende på var problemet sitter. Så man får rätt mycket information när man sitter i vagnen. Mm. Men om de travar klockrent före och efter galopperna och galoppen bara kommer på ett steg så där, då är det faktiskt jättesvårt att säga vad som vad bekymret är. Men hon hoppar ju inte på raksträckorna och därför som jag tänker att vi kör till Tingsryd nu och så får hon springa de stora svängarna. Ja, precis. Ja. Mm. Och vad tror vi på siffra där då? Ja, jag körde 13 och 7 efter galoppen senast, 1500 meter. Så att hon kommer kunna gå en snabb tid här och då släppte jag aldrig av henne. Ja. Så att formmässigt är hon där hon ska vara och jag kan inte motståndet. Men det känns som att hon går ner kraftigt i motstånd nu. Ja. Okej. Okay. Kusumori kommer till nästa lopp och också jagar poäng. Ja. Hon tycker jag har stagnerat. Gjorde några ojämna lopp i fjol. Där vi fick upp hoppet ibland att det skulle kunna bli en bättre säsong i år som fyraåring. Det har det inte blivit. Så att hon behöver verkligen ta tag i. Hon hade väl vunnit senast på Karlshamn. Men slog på en galopp precis när hon kom in på upploppet i ledningen. Hon ledde ju med en längd där då. Och, men det säger också en hel del om henne att hon har inte den killerinstinkten som de bra hästarna äger. Så jag ligger lite lågt med Kusamori tills hon står i vinnarkirken igen. Hon tränar alltid bra, känns alltid bra, men raden är ju vad den är av någon anledning. Ja, precis. Ingen rök utan eld. Nej, men det var som Tyler sa sista jobbet här. Det är obegripligt att vi inte vinner lopp med den här oftare. Ja. Men så är det. Ja, då hoppas vi på dig på Tingsryd. Ja. Mm. Jägers Ro på tisdag kommer Affe ut, alltså som man kallas LL Trumlin Affair. Ja. Lopp 4. Spår 5. Ja. Han har varit duktig i voltstart hittills så att vi har väl inte gett upp hoppet om att han ska ta sig iväg felfritt och han brukar gå undan första biten också. Så att han kan väl vara med och ta för sig i spetslusningen. Tyckte han var duktig senast när han vann och nu så mötte han nog lite tuffare motstånd och har lite bynglare läge också. Det drar ner vinst. Det blir svårare att vinna den här gången. Men vi gillar Affe och han är under utveckling han också. Så att en 8 i form. Mm. Ja. Mm. Holiday Cam kommer ut i lopp 8. Ja. Fick ju döden senast i 10, ett lopp som vanns på 10. Och att gå i dödens är ju inte så farligt när tempot är lågt. Men när det är bra drön i loppet och ledaren dessutom vinner, då är det ju mentalt utmattande att springa där och bara jaga. Mm. Så det kändes som att hon någonstans i sista sväng gav upp idén om att vi skulle kunna ta oss förbi Sabasi. I och med det var det lite grann som när strömmen går liksom, att hon rullar in sen i loppet. Mm. Jag vill ha det här loppet till att det är nämligen ett väldigt passande lopp till henne. Jag vill ha det här loppet till att se att det finns inget annan anledning, för nu har det gått dåligt för Holly 2 gånger på raken. Dels i Stockholm mot stenhårt motstånd och omöjligt. I läge, jättedåligt. Ja, det blev ju ett väldigt dåligt lopp för henne. Och sen nu sist då döden så är högt tempo. Ja. Så att med
min förhoppning här är att hon ska komma tillbaka och göra ett sånt här lopp som hon brukar göra förut. Mm. Mm. Studsa tillbaka. Ja, precis. Ja. En siffra där då? Jag sätter inte mer än en svag sjua med tanke på de två sista prestationerna. Mm. Men fungerar hon, vet vi hur bra hon är. Ja. Global Difference. Lopp 9. Han har varit ifrån ett tag. Jag tyckte det var lite tomt i tanken på batteriet. Hade inte laddats mellan starterna på slutet. Så att, han har fått en paus. Nu känns han smidig som en katt. Han ser glad ut i träningen. Och imorgon ska jag ta och skärpa upp han lite grann också. Jag tyckte att spårlottningen blev ju till våran fördel. Spår 2 är väldigt bra för honom eftersom han inte är startsnabb. Mm. Så vi åker bara med där och tar den platsen som blir över. Cuba Libre Jet är en bra häst som har fått bakspår. Han sitter i rygg på oss. Henrik Bill är också en bra häst. Men inte på någon annan nivå än Global Difference. Så att det är lite grann upp till oss att leverera på samma nivå som tidigare då, när han har varit bra. Mm. Så är han absolut aktuell i det här loppet. Men vi lägger honom på en sjua nu eftersom han har varit ifrån ett tag. Ja, okej. Men det är rätt så bra grundkapacitet i den hästen. Ja, han är ju spurtstark. Det är det han lever på, att han går hela vägen in i mål. Ja. Mm. Sen i lopp 10 så har vi, det måste vara ett amatörlopp va? Mm. Med Flaming Lips och Robert Andersson och Princess Beluga med Thomas Linder. Mm. Så vi börjar med Flaming Lips. Ja. Ligger hon ute för försäljning den här veckan. Hon går ut på Travera på lördag. Ja. Ah. Så det här blir sista starten för oss. Hon har vi inga problem med. Hon har inte riktigt räckt till i loppen. Och det har blivit då andra, tredje, fjärde, femte placeringar nu i raden. Så att, av den anledningen får hon ju försöka hitta lite lättare jaktmarker. Och Flaming Lips är väldigt trevlig häst att köra, trevlig häst att träna. Och det finns inget negativt att säga om den hästen. Hon passar bra på 600 meter. Hon är rapp iväg också. Så att, det kan ju bli en bra position här. Formmässigt så är det inte mer än en sjua tycker jag. Och hon var lite bättre i form tidigare. Mm. Prinsess Beluga gick ju bra senast när hon vann. Kommer ju också ut på en favoritdistans då. Och bakspår gör ju att det då hoppas man ju på att det ska bli överpace. Att det ska bli forcerat från start. Första 500, första varvet går lite för fort. Så att de där framme tröttnar. Blir det så, då har ju Prinsess Beluga ett startspår som gör att hon kanske sitter i ett bra slagläge. Och kan spela ut sin speed då. Mm. Där tycker jag formen är en 8. Mm. Mm. Okej. Nu ska vi se. Har Halmstad starten trillat in? Jag kollar under tiden vi... Mm. Vad har vi nästa programpunkt? Nästa programpunkt så ska vi ta Rutgers spaning. Just det, du hade någonting... Spännande. Nej, den har inte kommit än. Ah, okay. Det är British Crown i Halmstad på onsdag. Och vi har bara en häst i start. Det är Remember Me. Mm. Jag vet inte. Jag kollar ju inte alltid de här kvalen till runt om i Sverige. Men det känns som att det är fruktansvärt tufft för hästarna i södra Sverige att kvala in. Det är 50 000 startpoäng. Det är i form av kvartsfinal. Fyra första går vidare till semifinal. Ja. Och 50 000 startpoäng för att ge sig ut. Alltså det är tuffare än många finaler. Absolut tuffare än många semifinaler. Så att det är ju attraktivt att vara med i British Crown utan tvekan. Ja. Mm. Okej. Okay. Men då hoppar jag emellan med spaningen då. Ja. Jag var inne på lite grann på det förra veckan. Favoritomgång. Favoritomgång. Och favoritomgång. Ursäkta. Nu så har det varit massvis. Herregud.
Nu har det varit massvis med omgångar som du har gett otroligt lite pengar. Och då kontra ATG nu till lördagens V75-omgång att ta ut två stycken dunder jättefavoriter på V75. Maj Blomster och den här som gick till Redé nu, Håleryd-hästen. Olli Håleryd, va? Fem raka, försök, final och så vidare och alltihopa. Och så ska vi tippa då en omgång till, så vinner de två så ska det till otroligt mycket för att det ska ge några pengar. Och det här vet både du och jag varför de gör så här. De vill ju ha in nya spelare, de vet att folk ska vinna lite pengar och få in mer sen. Men tänk hur många det går, hur många småspelare det går på stora spelare. Jag är rätt så besviken med att man inte väljer ett av de två loppen att lägga utanför kupongen och lyfter in ett annat kallblodslopp med 15 hästar som är olösbart eller ett annat flerklasslopp som också finns då innan V75 börjar. Mm. Vad tycker du? Ja, jag kan väl, utan att ha satt mig in i det lika mycket som du, så vet jag att det har varit kritik varje gång de förut har lyft ut då profilhästar utanför. Och att då har det varit kritik att ATG går in och styr då vilka lopp som ska visas i TV. Och de som jobbar då för sporten har uttryckt ett önskemål om att de bästa hästarna ska visas i TV. Så låt de bästa hästarna vara med på V75. Den åsikten har ju framförts tidigare många gånger när ATG har gjort så som du säger nu. Plocka bort storfavoriterna. Ja. Så att man kan väl säga vad de än gör får de ju själv. Ja, men alltså, det är liksom inte Järvsöfax eller Don Fanucci Sette. Det är Olli Håleryd som är en jättebra häst för den klassen alltihopa. Och det är Maja Blomster heter hon väl. Jag tycker det är väldigt dålig bollkänsla, tycker jag det. Mm. Det var min spaning. Ja. Ja, och den får jag stå för. Kommentera gärna om ni vill med lite mail till rutger@lovgren.se vad ni tycker. Mm. Så, då ska vi se, har de kommit nu då? Mm, uppdatera? Nej, det har det inte. Men vi kan väl ta i alla fall Remember Me. Du kan berätta lite grann om Tysklands starten. Ja, det blir hans första start efter då tredjeplatsen i tyska derbyt. Han har en intressant höst framför sig här nu med möjligheter, så att det är liksom värt att prova. Nu börjar vi med British Crown. Mm. Och det upplägget är alltså kvartsfinaler som körs, kan man kalla det för. Jag tror att det är 9 stycken som körs under året. De 4 första går vidare till semifinal. Och där går också de 4 första vidare i 3 olika semifinaler. Så går de 4 första vidare till finalen sen på Örebro. Och där är det väl då, är det 800 000 eller något sånt där i första pris, va? Mm. British Crown är ju en väldigt smart upplägg. Normalt sett alla insatslopp, det betalar hästägaren. Men då kom man på i USA för en 35 år sedan att man kan ju då låta de som är avelsingstarnas ägare. Om de får lägga en plåt, så att säga, en beteckningsavgift i potten. Mm. Så den som har den bästa avelsingsten, eller den dyraste, lägger då mest. Och den som kanske har en billig avelsingst, men kanske inte får så många ston heller, behöver bara då slänga in motsvarande sin beteckning. Så därför lägger de in, alla lägger inte in lika mycket. Det är väldigt bra ju. Ja, det är det. Mm. Så om du tar de här absolut dyraste hingstarna så får ju de kasta in 150 000 i potten. Mm. Och det har väl varit någon hingst som har kostat 200 också. Ja. Och Ready Cash vet jag inte vad han har fått betala genom åren. Det har ju kostat någonstans mellan 30 000 och 50 000 euro. Mm. Att betäcka med Ready Cash. Så det är ju välkommet när hans bidrag kommer in i British Crown-potten. Sen är det lite andra pengar som tillförs också. Men det har ju gjort då att British Crown körs för både 2-åringar, 3-åringar, 4-åringar. Och
Det är helt avgörande, det är den som äger avelshingsten om avkommorna ska vara startberättigade. Mm. Så att om du betäcker med en lite udda hingst, du kanske har hittat då någonting spännande i Frankrike eller i något annat land, så är du ju välkommen att tävla med dem på V75 och på, du kan använda dem till derbyt och kriteriet och så vidare. Men British Crown är inte troligt att en udda hingst är med och betalar till. Nej. Har man 3, 4, 5 avkommer, då brukar de avelshingstägarna, hingstägarna där brukar ju då stå över. Mm. Men i samtliga etablerade hingstar betalar in. Ja. Det, så är det. Okay. Och nu Remember Me, utan att du har sett någon startlista, har vi någon form på honom? Ja, han ligger väl och bubblar på något. Jag tycker han känns bättre efter derbyt än inför derbyt. Aha. Jag körde jobb med honom häromdagen. Och, vi kan ju bara kolla här att han kommer ju att möta Baron Tilly som nu gör sin första start efter att han har vunnit pokalen. Ja. Han kommer få möta Colmer Gleipner som var bra nere i Berlin och vann ju den här matchen med 350 000 i första pris. Mm. Devilish Hill. Oj. Den är ju inte att leka med. Den är inte att leka med. Han, där har man ju, han vann ju Sweden Cup bland annat och han har ju då det finns förväntningar om att ställa upp Elitloppet nästa år med Devilish Hill. Men Devilish Hill vann inte Sweden Cup. Nej, han vann fyrgångsliten. Ja, precis. Förlåt, var rätt. Fyrgångsliten var det. Gates Hanover. Kan du den? Nej. Jag fick kolla upp den. Det är en häst som Svanstedt har haft i träning. Ägs av SRF. Tränas av Daniel Redén. Ja. Gjorde Sverigedebut på Bergsåker senast som trea. Ja. Jag kan inte hästen, men är tufft motstånd i vilket fall som helst. För Remember Me. Ja, det var det. Jag kan fortsätta rabbla fina hästar som var med i derbyt och så vidare. Så att det kommer att gå undan här. Men vi provar det. Och sen så då har vi också möjlighet. Han är anmäld till Europaderbyt. Kommer att försöken köras i Göteborg för de svenska hästarna. Och så finalen är på Vincennes. Ja. I Paris. Och det gör ju att han har ju flera tunga uppgifter framför sig här nu. Sen sneglar, eller vi har i bakhuvudet då att det körs ett British Crown i Tyskland också. Som han också är startberättigad i. Ja. Så att vi får se hur hans höst ser ut. Att han är med på noterna och att han, vilka chanser han tar och var vi hamnar. Men det finns gott om möjligheter för honom. Mm. Mm. Okej, okay, bra. Då var vi klara med tipset och med Rutgers spaning. Eller vår spaning. Så ta en kort paus så är vi tillbaka alldeles strax.